Succékonceptet Säger jag till en 10-åring är tillbaka. Under senaste året har jag och min underbara granne Måns spelat in video som nått miljontals visningar. Måns har under flertal gånger fått bestämma över mig och vad vi ska göra under hela dagar. Sist men inte minst har vi gjort låtar som har blivit riktiga bangers. Håll i er, för nu är det dags igen. Tjena. Tjena Måns. Vad gör du? Vi ska dra nu, kom. Okej. Okay. Skynda dig, vi ska göra hits idag. Har du inga kläder på dig? Ta på dig kläder Måns. Jag har på mig kläder. Ta på dig byxor. Har du kalsonger? Ja. Bra, vi hörs snart. Ja. Puss. Kom, vi går och möter den. Vilken jävla artistlucka då. Jag ska vi se det, riktig artist. Måns. Kom hit. Ge mig en kram. Ge mig en riktig kram, var inte blyg. En bra kram, en bra, som att det är en tjej. En kram. Du har skola nu egentligen? Ja. Vadå, har du skolkat? Ja. Nej. Ja. Varför det? För jag skulle vara med dig. Nej, vad sjuk du är. Det får du inte göra. Vad säger läraren då? De tror att jag är sjuk. Nej. Men Måns, så får du inte göra. Tänk om din lärare ser det här. Din tokstolle. Jag har undrat det lite nu när jag är borta så här. Vad gör Måns på dagarna liksom? Alltså så här, nu när du är artist och grejer. Jag åker bara sparkcykel. Du åker bara sparkcykel? Ja. Är det så? Vadå, kan du några tricks och sånt eller? Vad kan du göra då? Det säger jag inte. Va? Vad finns det? Jag kan någonting. Du har hjälm och sånt eller? Nej. Va? Jo, lite. Ja. Lite? Vadå, halva hjärnan eller? Ja. För du har inte så mycket att skydda. Nej. Nej. Sist vi såg så hade du brud. Har du tjej fortfarande? Nej. Inte? Nej, vad sorgligt. Är det lugnt eller? Ja. Har du någon ny eller? Nej, det är skönt. Måns! Jag har ju dig. Jag älskar dig, Måns. Hej, kossar! Ska vi rida på korna då? Ja! Det är lite rolig video. Visst med det. Ja, men det var ju bara hoppla ponken, åker och handla på donken kanske. Hoppla ponken, åker och handla på donken. Sen behöver vi gå och käka frukost någonstans. Käka frukost? Ja, det behöver vi faktiskt göra. Klockan är 9 morgonen nu. Men vi får se vad som finns här framme så kanske vi kan stanna och käka någonstans. Ej, så är det hemmakväll! Ja, men har du aldrig varit på hemmakväll innan? Visst vill du stanna på hemmakväll. Måns, klockan är 9 på morgonen. Men jag måste äta frukost. Vadå, ska du äta godis som frukost? Ja. Spring in. Du ska ta mitt kort då. Fan, jag tror att jag ska glömma det. Varsågod. Hur mycket ska du ha, Måns? Flera miljoner. Jävlar, hur mycket godis här. Jävlar! Oj. Den tar jag också. Oj, jävlar. Oj, jävlar, kolla. Jag har en dryck. Oj, jävlar, vad är det där? Jag har en dryck. Vill du hjälpa mig att hålla? Har du varit i Sebbe då? Han, jag vet faktiskt inte. Godis. Godis. Den här är goda. Vad tänker du på? Oj. Godis, godis. Den är rätt full nu, hörru. Ja, vill du börja någon gång? Vi parkerar den här bara. Vi ska ha typ 5 till. Ja. Nice. Jag tog in godis. Vad tänker du på? Oj. Hallå, jag vill också. Får jag också göra så? Nej, man får inte göra så. Nej, man får inte göra så. Jag vill ha sån där lia. Ska du ha ett gosedjur? Ja. Nej, nej. Ta den. Nej. Ta den. Nej. Jo. Men... Visst vill du ta den där? Vilken då? Den lilla, hoppas den jag. Den största. Nej. Vill du verkligen ha en sån här? Ja. Fy fan vad gulligt. Vad kostar en sån här? Pengar. Ursäkta, vad kostar en sån här? 1299. Ja, vad roligt. Hallå, är du klar från det eller? Nej. Vad skulle den heta, Måns? Tauros. Tauros? Lämna like för Tauros. De där gillar jag. Glada vita tänder. Ja. Och kolaflaskor. Åh, gulligt. Dödskallar. Godis. Kitskatt. Kidikan. Det här är bara början på videon, Olle. Förstår du då vad jag har att göra med? Ja. Ärligt. Så, är du färdig? Nej. Nej. Är du med han? Pam, pam. Är det där? Ta vänta. Sånt. Ta vänta. Sånt. Åh, oh, jävlar. Mappar. Eller nalle. En kolaflaska. Ja. Det är vad sjuk. Den får du köpa själv för dina egna pengar. Okej? Okay? Har du pengar med dig? Nej. Jag ska ha något här. En pucko. Du är pucko. Godis. Nej, inte bara dricka. Pucko. Kom. Ta en näve. Så många du plockar får du. Kan ni hålla det här? Nej. Så ja. Ta allting. Vad är det här, Måns? Är det bärs? Ja. Där har du din nalle då. Mm. 2254. Jajamän. Ja. Lite godis. Nice. Kolla det här kvittot, Måns.
Det här är bara godis. Det är inte ens lördag idag. Tar du påsarna? Nej. Men, va? Visst vill du ta båda påsarna? Det var det. Över 2000 spänn på godis på en fredag. Hej, hej. Ni har Kinderägg. Vad gullig det var. Jättefin. Skulle ni vilja vinna en sån där nalle? Följ mig på Instagram. Det kanske kommer en tävling snart. Vem vet? Bara tomten vet. Plingar det? Ja, tomten. Nej, det är inte. Mot studion då? Nu ska jag gå till studion. Ska jag gå till studion? Ja. Vad ska du göra då? Gå jag kör. Vadå? Ska jag gå till studion? Ah, nice. Ah, ja, ni har min bilnyckel då. Här. Görs. Här. Här. Kan jag få ett Kinderägg eller något? Ge lite färdkost. Ja. All right, vi drar då. Kom on. Är jag alltid ramlat? Nej. Ta bara kassan och så drar vi. Är det Sebbe? Vilken tajming. Hej. Snabb då. Ja, men du får börja det där nu. Han sladdade. Men det är jobbigt att gå eller? Mm. För jag gick verkligen hela vägen. Ja. Tog du nu bredvid? Ja, jävel. Tjena YouTube Sverige. Vilken tid det tog. Ja, det är tack vare Måns. Gullis. Yeah! Tjena boys! Tjena, Oskar heter jag. Jag heter Mattias. Vi har en grupp som heter Elof och Beny. Ja, och där är jag Elof då. Och jag Ben. Vill du? Vill du vara med när det blåser? När det blåser upp till grogg? Vi har hållit på väldigt länge med musik. 13 år har vi hållit på med Elof och Beny, ungefär, lite till och från. Vi har gjort låtar som... Kommer över dig, supa, sova, sex och likes, blåser upp till grogg. Men vi har ju även gjort andra projekt som Charlie Who. Intim. Det är lika kul att göra grannen Måns såhär, ploj, nu kör vi, sommarlov eller vad det nu kan vara, som att göra en mer seriös djuplåt. Och det kan också vara mer utmanande att göra en låt som ska vara liksom rolig och chill liksom, inte så djup. Det är svårare att göra enkelt än svårt. Just det. Det gör som vi brukar nu då. Ja, det gör vi som vi brukar. Hits. Let's go. Han är redan typ halva. Är det så här det gör med dina barn också eller? Nej, det där är ingen bra frukost Måns. Du måste lägga ner det där. Vad snackar du om? Jag strävat eftersom att ni skulle komma. Är det så? Jävlar vad schysst det var. Men hallå, rakt på sak nu bara. Alltså vi har ingen tid att förlora, säger man så? Ja. Vi måste börja göra hits direkt. Vi gör en jävla låt, en banger, okej? Okay? Jag fick en idé på vägen hit faktiskt. Sommarlov gick ju jävligt bra. Så ser vi göra sommarlov 2.0, fast typ att såhär skolan har börjat. Sportlov. Höstlov. Alla lov. Jullov. Eller hur? Jullov kan vi göra sen då. Det skulle vi kunna göra. Men inte du kanske. Men vad tror ni? Någonting om skola eller någonting? Eller vad tror du Måns? Jag tänker att vi gör en 128 BPM-låt. En house-låt. Med inslag av Samir och Viktor gitarrer. I verserna. Ändå grannen Måns rap. Och inte så mycket reverb. Och sköna hi-hats. Och droppet ska vara riktigt ös. Bam, bam, bam. Ja, men jag håller med. Alltså jag tycker det låter skitbra. Varför inte? Han är en riktig artist nu. Vad ska låten handla om då? Skolstart, skolstopp, skol... Rastlåt. Rastlåt. Men är det roligt med skolgrejer? Han älskar ju sparkcyklar. Sparkcyklar. Ah, bra. Den är bra. Hej, hallå. Ja. Vi kan göra en godis. Mm. Vad sa du? En låt om godis. Lördagsgodis. Mm. Jag tycker, ska vi köra en godis? Ja, men vi kör då. Vi kör. Måns, sätt dig och välj dina hi-hats. Nu är det hits på gång. Nu jävlar. Hej, kolla ägget. Vad fan? Ett flygplan. Hej, ett flygplan. Vad fan? Vi ska inte köra en blandning mellan sommarlov och grannendansen. Typ som att man kör rappen från grannendansen. Ah. Fast på ett Samir och Viktor. Så att det blir lite coolt men ändå liksom skönt. Och eller hur? Och eller hur? Det är nice faktiskt. Vad ska man säga sen? Vad är det? Va? Vad gör du för något? Ska vi gå ut och poppa den här? Ska du poppa den här nu? Men ni ska ju poppa när ni är klara. Nej, kom. Det är bättre att poppa när du är klar. Kom. Okej. Okej, vi kör då. Vad gulligt du sitter här helt ensam. Har du nyckel? Nyckel? Ja. Vi behöver något hårt och bara... Undrar om någon kniv här någonstans. Bra! Akta er! Oj, aj, nej. Nej. Där ja! Åh jävlar! Vilket jävla tryck. Var den god eller? Jag fick ha ögat. Vad är det för pop? Nu, oj, nej, hallå, drick då. Har det gått? Var det värt det? Smaka skumpa. Hallå! Vad gör du? Vi får bara värsta refrängen. Kommer du snart? Var den god? Det var askult. Gått.
nu drar vi. Kom, fel håll. Måns! Jo! Kom, nu ska vi köra. Nu ska du dra in första versen. Nu kör vi. Hur många likes ska vi få på den här videon? 30 000 likes på den här videon. Om ni är taggade på Måns låt. Får den 30 000 likes så kommer låten. När då? På fredag. Nu på fredag. Nu kör vi. Va? Tjena kexet, Måns här. Tjena kexet, Måns här. Vem raggar du på? Vem är kexet? Ingen aning. Tjena kexet, Måns här. Oh, nice. Tjena kexet, Måns här. Nice. Vi kan gå till en affär. Vi kan gå till en affär. Ja. Jag kan bjuda dig på nappar. Snyggt. Om du lyssnar när jag rappar. Den här är svår. Vi kan alltid dela godisskål. Vi kan alltid dela godisskål. What the fuck? Han satte det på värsta. Nej. Vi kan alltid dela godisskål. Hans tunga vrickar sig i munnen. Nej. Måns. Japp, det stämmer allt du tål. Japp, det stämmer allt du tål. Eller? Japp, det stämmer allt du tål. Japp, det stämmer. Japp. Japp, det stämmer allt du tål. Yes. Japp, det stämmer allt du tål. Han levererar. Grannen Måns är inte snål. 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 Ja, det är bra. Nu ska du sjunga. För med mig, du får välja vad du vill. Netflix eller chill. Skitbra. För med mig, du får plocka vad du vill. Cola, flaskor eller sill. Kan du den? Nej. Nej. Fuck, helvete. Följ med mig, vi kan göra vad du vill. Skitbra, Måns! Hey, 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 hey. Två till exakt likadana sådär, så är vi klara sen. Tio gånger till och vi klarar sen. Följ med mig, du kan göra vad du vill. Ofta lurarna var kvar. Varför har du limmat fast dem? Jag vill ha en kram sen. Åh. Jag vet inte vad jag ska säga. Kina puffar och nallar. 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 Kina puffar. Kina puffar. Kina puffar. Kina puffar och nallar. Kom nu drar vi till hemma kväll. Wow. Bra. Ska inte säga något eller? Skitbra. Vilket drag, vilket dropp. Vilket drag, vilket dropp. Helt perfekt. Vi kan chilla bara, ha det soft. Vi kan bara chilla. Vi kan bara chilla. Jag kör vidare och droppar bars. Jag kör vidare och har det soft. Nej, Måns, fel mening. Jag kör vidare och droppar bars. Jag kör vidare och droppar bars. Jag kör vidare och droppar bars. Den är nice. Den är nice. Ja. Nu ska du köra Snickers Bounties även Mars. Snickers barn i näringsbar. Snickers Bounties. Bounties. Även Mars. Även Mars. Det här är sista meningen. Okej, sista meningen. Pappa drömmer om Ferrari-bilar. Pappa drömmer om Ferrari-bilar. Ska vi ha en Ferrari i video? Det kan hända. Och om du sätter den här, annars måste vi skriva något annat. Pappa drömmer om Ferrari-bilar. Pappa drömmer om farfarsbilar. Farfarsbilar. Pappa drömmer om Ferrari-bilar. Pappa drömmer om Ferrari-bilar. Snyggt! Men han käkar alltid Agnes när mamma vilar. Han äter alltid Agnes bilar när mamma vilar. Men han käkar alltid. Men han käkar aldrig. Men han käkar. Ahlgrens. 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 Ahlgrens när mamma vilar. Ahlgrens när mamma vilar. Ahlgrens när mamma vilar. Bra! Jag tänker att man kör någon sån här som i grannen dansen, att man ger lite beröm efter droppet så här. Oj, vi har Nickan dansa. Fast om man gör någon annan grej av det typ. Vilket drag, vilket dropp. Ta det chill och ta en plopp. Ta det chill, ta det lugnt och ta en plopp. Vilket vill du? Det spelar ingen roll. Ta det lugnt. Ja, ta det lugnt. Ta det lugnt och ta en plopp. Ta det lugnt och ta en plopp. Har vi någon godis som rimmar på, alltså rimmar på plopp? Nonstop. Nej, du skojar. Vi kan dansa nonstop. Eller vi kan stanna nonstop.
Ja, man stoppar musiken. Ja. Vi kan stanna nonstop. Och där i musikvideon, i musikvideon så kan jag stoppa musiken. Jag står med så här bandspelare. Vi kan dansa nonstop. Och så blir det som så här med och så kör man vidare. Nonstop. Och så bara Sebbe, hallå, varför stoppar du musiken? Play. Och så börjar jag igen. Ja, och du börjar nice. Versen igen. Det är nice. Riktigt nice. Kom nu drar vi till hemma kväll. Oh, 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 oh. Skitbra Mons. Känns det bra? Är det en bra låt? Ja. Nice. Tycker du att de här ska lyssna på låten när den kommer ut? Ja. Såklart. Jag ska också lyssna. Vilken jävla banger, som vanligt. Nej men det, jag tycker det låter skitbra Mons. Ja, han bryr sig inte. Så vanligt. Men hörni, 30 000 likes på den här videon så kommer låten på fredag, eller hur? In och supporta Mons nya låt på fredag, okej? Okay? Och både jag och Mons kommer ha massa feta tävlingar på Instagram. Är det så att de redan är ute, in på våran Instagram och var med och tävla? Eller hur, Elo? Kom nu drar vi till hemma kväll.